Vad ska jag känna då? Bara styla. Så det vi måste köpa. Ska vi se, vi går in igen här. Så ska vi ta. Vi kommer ju egentligen göra det. Jag lägger med vatten också. Det ska vi. Där. Så det kan hjälpa lite. Ja, då är han och Björn på jobb om cirka en timme. Eller...